Hej, jag heter Jan Norlin. Jag är professor vid Högskolan Borås. Jag ska tala på MSM Borås om när mobiliteten tar ett steg till. Och det jag ska prata om då är den fjärde revolutionen när det gäller internetutveckling. En form av samhällsutveckling. Den första revolutionen är en nätverksrevolution som börjar flera decennier sedan. Där vi mer och mer lever i nätverk. Den andra revolutionen är internetrevolutionen som fått sitt genombrott på 90-talet. Och den tredje revolutionen är mobilitetsrevolutionen som bara har några år på nacken. Och den fjärde revolutionen som jag ska prata om är då när artificiell intelligens, smarta tekniker använder internet som en plattform. Och det här är en både positiv och skrämmande utveckling på samma gång, och detta ska jag prata mer om.